Kosmisk helhet, auror, doftterapi och luktmagi, healing, drömmar, astrologi och kärleken som den nya tidens energi. Vårt behov av andlighet är stort, men vad bryr sig statskyrkan om det? 20.00 onsdag. Och dessutom om scientologerna igen. Visste ni att de driver daghem med statligt och kommunalt stöd? 20.00 onsdag i kanal 1. Bomba Alta i Angola. Några av de hundratusentals offren för Sydafrikas krig mot sina svarta grannar. Ett plågat Afrika som med sin framtidstro och nationella stolthet ändå inte ger upp. Se det svenska reportaget Under vulkanen, södra Afrika, kanal 1, söndag. En amerikansk Nobelpristagare kommer till Brasilien för att forska kring den på sin tid hårt kritiserade sociologen och antropologen Pedro Arcanjo. Massmedia ser en chans att göra pengar. Och när de börjar gå igenom sina arkiv efter material kring Arcanjo börjar en film i filmen om hans liv. Från seklets början då han undersökte kulturer och traditioner som slavar fört med sig från Afrika. Miraklernas bok är den första av fyra brasilianska långfilmer som kommer här i kanal 1. Hur är då du? Jag har varit död och fått komma tillbaka till livet igen. Vad säger du? Arme man, har du varit död, måste komma tillbaka igen. Jag måste. Ja, det förstår jag att du inte gjorde det frivilligt. Jag måste, för jag har inte levat så som jag skulle. Så som du skulle? Nej, inte mitt rätta liv. Inte ditt rätta liv, sa du. Nej, inte mitt eget. Nu ska jag leva så som jag borde. Det som jag ämnats till. Ja, mitt verkliga liv. Inte det jag drivits till, hetsats till, som inte var mitt. Ett nytt liv. Han som fick leva om sitt liv av Per Lagerkvist. Ett skådespel i tre akter.